Här ska jag avgöra vad som är störst. Roten ur 20 eller Kubikroten ur 20. Och då är det är så här att Om jag tar roten ur 20 så söker jag ett tal som multiplicerat med sig själv ska bli 20. Om jag har Kubikroten ur 20 så söker jag alltså tre stycken identiska tal som multiplicerat med sig själv ska bli 20. Och Eftersom att jag behöver färre tal här så är varje faktor större. Eller roten ur 20 är större än Kubikroten Ur 20. Så att det här gapet ska peka mot det större talet. Alltså ska det se ut så där.